den här delen av den här videon kommer antagligen komma ut säkert 3 månader efter delen jag precis spelade in. För bokstavligt talat 30 sekunder sedan. Alla de här videorna kommer ut, 3 månader efter. Alltså det är... Båda två sitter i väggen. Det är... Ja. Det är jävligt awkward att göra videos när hälften av dem är inspelade på samma dag. Men de kommer inte ut... De har ingenting att göra med varandra. Eller ja, lite att göra med varandra. Men jag försöker hålla isär dem. Så vi diskuterade precis att vi var på väg till... mappning på Nordic imorgon, eller övermorgon, eller whatever. Vi håller på med, vi ska byta olja. Vi ska göra en tumstocksdjurinställning för att vi, om det är någon som kommer ihåg det, så körde vi hem dem. Det är förmodligen har ni sett det i det här laget redan, jag vet inte, vem vet. Men jag vet, var det faktiskt ett tag sedan vi kikade igenom Berten, tror jag. Jag vet inte, det har inte hänt så mycket egentligen, vad jag kan komma ihåg. Ja, vi hade lite problem med elen. Vi hade lite problem med elen. Vid det här laget så tror jag det löser, men vi... Ja, vi tror i alla fall. Men innan det ordnade sig så eldade vi upp ett par grejer. Men nu har vi slutat elda saker. Allting verkar funka. Jag var till och med, jag var och tanka. En snabb provkörning var att tanka. Kolla så alla växlarna och grejer funkar. Biljärn gick till och med rakt. Alltså det är inte det bra imponerande med tanke på att bakaxeln är ditmåttad med kinda tumstock. Allting är ditmåttad med tumstock. Det är fjäderborna framme mot dem. Ja just det, fjäderborna. De hade jag till och med glömt bort att vi gjorde. Men ja, trots att all styrgeometri är totalt fucked up så går han fortfarande rakt. Ja. Fast det är imponerande, de minst ju faktiskt någon som har räknat på och det blev fel. Ja, fortsätta... Ja, jag ska bara, vad heter det, ställa in... Ja, justera ut tonen lite grann nu. Varmköran en gång till så att oljan rinner ut. Och så byta olja och sen kan vi spora av dem. Lite grann så att de ser någorlunda respektabla ut. Och sen är det klart för att lastas. Det är fan coolt. Det är för kallt för etanolen, vet du. Den startade. Det var ju liksom en tråd med den här uppe. Ja, jo. Tittar du någon? Tåget går fri från testpunkterna i mitten. Nej. Nej, det tänker han inte. Ingen längre fram än så här. Va? Ingen längre fram än så här. Okej, då är det här då. Det här är perfekt kul tryck. Alltså jag ljuger inte. Främre hörnen på tåget alltså var centimeter eller strax under centimeter från att ta i när du körde på. Ja, för skoj skulle kan jag väl dra i handbromsen. Lägg han i sexan. Lägg han i sexan nu. Jag skulle lagt den i ettan, men... Micke? Kan inte vara gott i alla fall. Nej, så... Är vi högt väckt? Det är det enda vi har. Så att jag... Alltså... Vi kommer få skäva bort det där sen, du vet du va? Ja, men det finns mer spännband att ta av ett tag, så... Jo. Fan vad det var en sug. Ska vi övergå till Jockes idé och spänna bak över bilen igen? Ja, alltså det blir fan snart den, för det här är ju löjligt. Jag vet att dekalen kvar på ljuddämparna också. Biltema. Jag måste ju reppa. Reppa det biltema-kalv.
Och Bert, ja just det. En annan anledning till varför det kanske är dumt att köra hem för mig är att jag har fortfarande punka på ett djur. Eller... Nej okej då, inte just nu men det kommer väl. Det är väl olåst. Ja det var det. Mitt avgassystem ligger där. Ja! Fällde av? Den här anslutningen var lite... Sketch. Det var lite sketch, men okay. jag visste inte då så här sketch. Ja, då vet vi det. Ljuddämpan han av. Och så säger han, det blev inte så stor skillnad. Han blev ju tystare nu när tomgången blev normal. Nej, ingenting. Okej, så... Ja, jag varvade aldrig över 2,5, så han laddade inte. Ja. Jävlar vad bra tvåan funkar. Dra av mig. Fejer det. Ja, det är väl ingen mer lös än vanligt. Det gick så bra. Och vi låg så bra till. Och sen nu har vi trafikstoppat hela jävla E4-an. Aj, aj, aj. Hade det inte varit stopp så hade vi... Förmodligen varit i Sundsvall vid det här laget. Ja, då hade vi varit i Sundsvall vid det här laget. Så vi hade varit hemma om ganska precis en timme, vilket hade gett oss 2 timmar kinda innan utställningen började. Nu är det aj, aj, aj. Om inte det är lätta typ. Snart blir det jobbigt att hinna hem, fixa det som är på 360 och hinna dit. Jo, gärna vill man hinna äta något. Ja, det var ju kul att äta också. De säljer börjar där, vet du. Oh. Det är problemlöst, behöver inte äta. Bara kom dit och sen köp hela jävla... köp grillen. Ja. Går bilen bra eller? Ja, bilen går bra. Jävlar vad den går bra. Jag såg dig ute i Tönnebro hur du inte var rak. Men jävlar vad kopplingen låter dåligt. Det låter ungefär som att du tappar svänghjulet. Ändå var du var så nöjd från början. Min låt inge. Det lät ju inte. Han behövde bara köra in så vet du. Han behövde kingla upp. Inge. Ja. Vad gör du? Men vi sitter ju fast här så vi kan ligga ner och göra någon nytta. Jag ska försöka sätta tillbaka avgassystemet, men jag vet. Det ska gå till. Jag vet inte hur jag fick dit det från början, för nu verkar det ju helt... Nu verkar det helt jävla fucked. Vet du vad som har hänt? Ja. Krympt i värmen. Ja, den krympt i värmen. Det blev för varmt fan. Ja, det är alltså verkligen inte passande nu. Ja, passar dåligt. Hur fan har det gått till? Jag vet inte faktiskt. Det här måste byggas om. Men så länge vi inte behöver göra det idag så... Det är jävla idiot som har satt grejer i vägen här. Det duger väl tills vidare. Ja, vi hoppas att det där sitter under dagen i alla fall så får jag fixa det i helgen. Det är ganska snett att ta i, men
Nej. Allting annat pekar snett och ta i så. Så länge inte leva om lika mycket som det gjorde. För det var inget bra, haj haj. Ja, men då har vi tjänat lite tid i alla fall. Så. Ja, jo. Nu kan vi sitta här i köen ett tag till utan att det spelar så stor roll. Vi har börjat röra på oss igen. Fast nu är klockan, den är 4:10 och de öppnar upp släppet om en halvtimme. Eller ja, 40 minuter. Och till sen ska vi hinna hem, vilket är minst en timme bort. Vi måste lasta av bilarna och köra in dem till stan. Och sen så har vi en annan bil också som ska in till stan. Det är tur att insläppet är typ en och en halv timme eller något sånt där. Och det kommer bli tojt. Klockan är 16:46. Vi har precis tagit oss hem. De hade insläpp på utställningen för 20 minuter sedan. Så nu måste vi jalla jävlar. Det här är inget bra. Vadå då? Nu är det snabbt skruvande som gäller. Ja, det är där vi är här. Ja. Men resan gick bra. Ja, förutom stillaståndet för 2 timmar. Ja, det var inget trevligt. Det var jätteotrevligt faktiskt. Det är perfekt när man har. Ja, vi såg att du hade problem, då ställde vi upp och kom hit. Vi har suttit och ätit och väntat på dig här i 2 timmar. Åh, hemskt att jag har fått äta. Men du ska inte ha någon jävla mat. Nej, tydligt. Om jag håller i ljudäppan så här. Kan någon hålla i den här så att... Fast att den är kinda rak-ish. Rak-ish. Så-ish. Rak-ish, Tim. Ja, skitbra. Ska man ha svetshjälm? Vad är det för vajer där då? Är det någonting håller i ljuddämparna om du tappar han? Nödvajer? Nej, vajer är för att hålla i så bakaxeln inte sjunker ner så jävels. För att jag har världens längsta coilovers. Just det är golf så va? Ja. Nu är min sats. Är du klar nu? För att åka in? Ja, men jag ska skruva fast batteri och så måste jag hem. Oj, fort gjort det där! Det är ett äkta pitstopp där. Tack gubbs. Du bygger en bil för att krascha han? Nej, inte för att krascha, men du vet... Det kommer bli. Det som händer, det händer. Ja. Enda bilen, bak i sidan av bilen, som jag någonsin haft som faktiskt går och svaddar med på torren. Men Sierran! Ja, men skärp den. Oh, jävlar! Jag ber så till mig. Ja, men du, jag har sett videos på den här på Youtube när du står barnen i någon vatten. Och tagit med en flaska med vatten och lagt på vägen för att orka. Jo. Visst är det så? Jo. Jag hoppas bara att vi filmar, annars det känns det jävligt onödigt. Är det en röd prick uppe i högra? Ja. Ja, då får man. Okej. Det är Mogge som startar han. Ja, Mogge kan man. Värt han. Ja, jag vet han allt jag kan. Ja. Intensiv kurs, 5 minuter. Ja, 10 på mig kanske. Det linsskydd är av och. Ja, det var det bra. Ja, men det där dyk. Den som vill nicka att ni ska... Boom! Ja, jag får väl... Ja, jag gör det. Så får jag hem och sen kommer jag tillbaka ut hit. Då lägger vi fara härifrån. Vi stannar här då. Gör så. Jag får ta och göra den här. Håll den här. Är den avstängd nu? Ja, jag tror. Nej, den är inte. Nej, jag gör någonting. Hej då. Ja, den är död. Hur känns det? Du har inte kört bilen än, typ han är redan död. Det mår inte bra. Vilket jävla mätare du ska ha. Vad är det? McDonalds. Den här bilen är byggd på kolsortimentet, vet du. Det är det. Och så jag på tutan. Ja. Vi hann hit. Jo.
med typ flera minuter godo. Looks like we've come to the end of the road. There's no point in running away now. I'd rather sleep until the storm is gone. She'd rather be shooting at me now. I know it will end up in anger. I don't think we grew up, we just became older. She's aiming her words, ready to fire. I don't think that bullets will bring back desire. Så nu är jag på hans privata handbroms helt enkelt. Och Jesus.